Hejsan och välkomna till ännu ett program av Studio Kalmar FF. Stefan Kappes är som vanligt med mig. Välkommen. Tack för det. Varsågod. Vi gästas idag av Kalmar FFs klubbchef Svante Samuelsson. Välkommen. Tack för det. Första frågan. Den här hektiska tiden som är nu. Hur är det att vara klubbchef i Kalmar FF nu? Det är intensivt är det. Men samtidigt är det väldigt kul givetvis. Men det är många bollar i luften. Både kopplat till spelare och själva föreningen och arenabygget. Så det finns att göra. Vi tänkte ha en liten, vad ska vi kalla det? Ja, alltså nu går vi in i framtiden. Ja, vi kan prata lite den gångna säsongen också sen. Men framtiden är ju intressant nu. Framförallt truppen. Mm. Hur den ska se ut nästa år. Och vi tänkte att du ska ge oss en startelva. 2011. Ja. 2011. Det blir enkelt att ge det här. Om vi börjar på målvaktssidan. Ja, men där har jag en intressant sak. Ja. Petter Wastå skriver på imorgon. Jag ska träffa Petter imorgon och vi har träffats ett par gånger tidigare, så allt talar för det, absolut. Jag läste det på Express då nämligen, han hade själv uttalat sig där. Ja, då ser det ju lovande ut kanske. Okay. Ja. Men det är ju intressant då, eftersom ni, har jag förstått, vill gå ner på målvaktsantal till 2, kan man säga? Ja, plus vår spetsmålvakt Sebastian bakom där. Nej, men vi har varit överens om det i alla målvakterna egentligen, att den som blir nummer 3 är för duktig för att vara nummer 3 och spela så lite som man gör. Och så har det varit ett ställningstagande hur vi ska agera det, men till slut så har det landat i att det blir 1-1 och Petter, och så för vi en dialog med Zlatan om att kanske hitta en utlåning eller att han hittar en permanent ny klubb. Och jag tror att han känner också att han måste få spela mer fotboll än man gjort i år. Mm. Känns det viktigare nu inför framtiden att ha alltså 2 väldigt bra målvakter i truppen, alltså som är redo för startelvan i Allsvenskan? Med tanke på att, hur länge har Petter stått? 15 år eller någonting sånt, ohotad. Det kan man nog kanske inte räkna med framöver. Nej, det har blivit lite ny situation i Kalmar FF i år, i och med att Petter varit så permanent i alla år. Sen är det då lite från säsong till säsong vilka målvakter man har. Men det är klart, ofta de flesta klubbar har en uttalad första målvakt, och så länge han är frisk så spelar han de flesta matcherna. Men sen händer det saker med skador och en spelare kanske försvinner, och då gäller det givetvis en bra backup. Det är viktigt. Om vi går vidare till backlinjen. Så det enda som har försvunnit är väl Petter Lennartsson, som dessutom varit utlånad. Ja, just det. Så är det. Sen har Lindberg flaggat för att han vill lämna, i alla fall enligt medier runt omkring. Ja, Marcus har också träffat det på gånger, och han känner ju sig missnöjd med den situationen han har i och med att han får spela så lite. Han är en så etablerad spelare och känner att han är i en fas i karriären där han vill spela mer matcher. Så vi fortsätter ha diskussioner kring det då. Mm. Tobbe, håller han en säsong till? Vi håller på att diskutera med Tobbe också om nytt avtal. Så vi får se var det landar. Jag hoppas vi att det gör. Någon annan på gång in? Man tittar ju alltid på något sätt i alla lagdelar på spelare. Men det är ett pussel som ska läggas, och man får se hur brickorna faller. Vi har en hel del spelare på plats, och så får vi se om vi ska komplettera med någon ny. Då. Men ni har gått ut och sagt att ni ska banta truppen. Den är för stor. Ni vill bli av med några av dem, får jag trycka mig så. Krympa den till, vad är det? Jag vet inte hur många ni har idag. Ja, det är lite grann hur man resonerar det, kopplat till hur man räknar, hur stor spetsgrupp man har och så vidare. Men i perioder under året har vi i alla fall känt att problemet blir för många spelare, att det kanske för många som kommer lite för långt ifrån truppen och lag, matchtruppen om man säger så. Men sen är det, så vill man ändå ha viss backup och känna viss oro, kanske för utsatt för skador och så vidare. Så det, exakt vad antalet landar på, det får vi se till slut. Men vi har väl en ambition att kanske vara någon färre totalt sett. Men kollar vi ytterbacka, så är man väl ganska så rätt på att det är, i antal och kompetens och allting. Ja, vi har ju spelat ganska permanent mittbackarna i år här med Emin, och så Mattias har löst av honom, och så har vi köpt med Stefan på vänsterback. Utan det är med på mittbacksituationen som har varit mycket ändringar under året. Mm. Sen på hösten så blev det ju att Tobias och Paolo spelar de flesta matcherna. En mittback som jag glömde bort lite i hösten här var Ludvig Öhman. Är det någon som han har varit spetsgrupp? Ja, vi har ju lyft upp han mot A-truppen här i år då. Så får vi se hur mycket han tar för sig under vintern. Vi hoppas att han fortsätter att utvecklas, för det finns en bra talang där. Går vi vidare till mittfältet, så har ni redan lyft upp Hampus Boman också i nästa säsong. Ja. Hur blir det med Måns? Måns är kvar i spetsgruppen just nu i alla fall. Sen fortsätter han utvecklas som han gjort hittills, så är det klart är en tidsfråga bara innan vi försöker lyfta upp han i A-truppen. Men vi är inte där just nu, är vi inte.
Ja, och sen har vi Henrik Rydström, gissar jag. Han har kontrakt. Han har så väl honom, kontrakt, ja. Det är rätt. Precis, så honom skär vi inte bort det än. Vad har vi mer? Ja, mittfält. Där har ingen försvunnit. Måste jag tänka. Jimmy också lämnar. Ja, precis. Han var ju lite högerback på slutet här. Men han lämnar, ja. Och sen har vi ju ganska bra manskap. Vi har rätt många mittfältare i truppen. Ja, det har vi. Sen är det lite hur Nanne vill balansera laget och vi kan spela centralt och på kanten och så vidare. Då. Men det finns ju ett antal variationsmöjligheter där. Mm. Nu kommer vi till anfallet. Då har vi väl en idag. Santos. Douglas försvann ju eller fick ju inte... Nej, Douglas blir inte kvar nästa år. Inte. Och det är väl bland annat den positionen som Nanne och Kjell är och tittar på i Brasilien just nu. Så om vi kan hitta någon spelare där. Mm. Har du fått något samtal där nerifrån? Just det. Ja, jag har ju dialog med dem där nerifrån. Så det, men på något sätt är det, de tittar så intensivt när de är där nere så det är nästan när man kommer hem man får samla intrycken och resonera om vad man ska prioritera. När kommer de hem? De kommer hem nästa tisdag. Ser vi fram emot. Då har vi gjort något mer, Stefan, när det gäller truppen. Som vi... Ja, det kanske kommer. Säsongen som har varit här, då, 9:e plats i Allsvenskan. Ja. Det är lite sämre än vad vi presterat de senaste åren. Ja. Man är lite tudelad på det. Mm-hmm. Vi har ju varit topp 5 här 6 år i rad och varit otroligt stabila så högt i tabellen. Förr eller senare kommer någon liten dipp och den har kommit i år. Mm. Samtidigt tror jag också att man måste vara lite ödmjuk och inse att vi måste få mycket att klaffa för att vi ska vara bland topp 5 i Allsvenskan. Mm. Det är inte så mycket som får gå fel då för oss som är en lite mindre klubb kanske än om vi konkurrerar med i toppen där. I år har vi haft lite struliga sekvenser under säsongen som har gjort att vi inte tagit tillräckligt mycket poäng. Det som slår mig, alltså de två senaste säsongerna har ju börjat katastrofalt dåligt, båda två. Mm. Och den här till och med ännu värre än 0-9. Ja, vi har inte gett oss själva någon bra chans direkt där man för att få liksom, en bra start. Man har sett bra ut på försäsongen, men sen så fort det har börjat så har det liksom inlätts med 8, var det 9? Och 9:e omgången vann i första i år. Nej, vi har väl ingen bra förklaring på det egentligen, men det är ju bara att inse att man har inte råd att ha en sån start om man ska vara med i topp 5. Nej, och man kan inte bara ge bort en tredjedel av säsongen. Nej, det är helt korrekt. Det är ju en ekvation som inte går ihop. Men vi har haft ett par perioder under säsongen här, vi har varit inne i lite svackor. Liksom. Mm. Då blir man inte bättre än 9, så är det. Utan att gå in på några siffror överhuvudtaget så ryktas i alla fall om att FF kommer göra ett minusresultat. Ja, det gör vi. Men det var budgeterat med det? Ja, vi gjorde ju egentligen minusresultat förra året också på driften då, och sålde spelare. Men i år har vi inte sålt några spelare och då gör vi ett minus. Vadå? Går vi, vilka siffror handlar det om? Du vill inte gå in på dem? Nej, jag tycker Svante kan få nämna. Nej, men vi har ju pratat om innan. Det är i storleksordningen. Prognosen ser ut att ligga någonstans 8,5-9 miljoner minus. Så det är väldigt allvarligt. Sen har ju vi fördelen att vi har byggt upp varit sparsamma med de pengar vi fått in och byggt upp ett starkt eget kapital, vilket gör att vi inte hamnat så där liksom i någon akut situation för det. Men samtidigt inser man att över tid så måste man se till att skära kostnader och ha en verksamhet som går runt. Men vi sitter absolut inte själva där, utan hela Allsvenskan och Superettan har ett stålbad nu. AIK nu verkar ju riktigt jobbigt. Ja, AIK och Örgryte, och det kommer komma fler klubbar kan jag lova, som har det tufft. Mm. Men som sagt, vi har byggt upp ett eget kapital där vi ibland fått kritik för att vi inte satsar på rätt på det, om man säger så. Men jag tror att det är viktigt att göra det för att man ska kunna ha stabilitet i den då. Om ni har budgeterat med lite mindre än de 8-9 miljonerna, vad påverkar det inför nästa säsong? Typ köpa spelare eller ja? Nej, men som jag sa så har vi ett starkt eget kapital som vi byggt upp sedan tidigare. Så vi har en handlingsfrihet ändå. Men samtidigt måste det vägas med insikten i att man får vara lite mer försiktig på kostnadssidan. Och jag tror det kommer överhuvudtaget bli en process här i fotbollen gällande spelarlön och så vidare. Där klubbarna, det måste på något sätt gå ner för att klubbarna ska kunna gå runt igen. Mm. Men om vi ska in på det så är det utveckling som inte följer övriga fotbollsvärlden. Och det kommer ju påverka ytterligare ännu mer att folk söker sig kanske utomlands. Ja, jag vet inte om de har rätt där faktiskt. Det känns som att du har väl någon klubb du är på som heter Manchester United, va? Jag får för mig att de har något banklån där. Jo, det har du. Ja, men å andra sidan så skrev han väl ett nytt fett kontrakt Rooney där som gjorde att många... Nej, men alltså jag tror nog känna att det är mycket mindre pengar i fotbollen även i Holland och Danmark och Norge. Jag såg siffror från Norge där tippeligan går 120 miljoner back totalt i år. Så jag tror att det är på de flesta ställen faktiskt. Sen är det en del som får lite konstgjord andning via ägarbyten och så vidare. Men
generellt sett så känns det som, man ser även på transfersidan så är det färre stora transfer som görs, absolut. Det är bara när araberna kom in. Så är det kanske, ja. Ni har ingen sån på gång till Kalmar FF? Nej, det har vi inte. Jaha, nästa på schemat för dig. Är det fortsätta arbetet framåt? Ja, det är det ju. Det är ju, som jag sa, det är ju en mix av spelarsidan, truppsidan som är väldigt intensiv nu. Men sen har vi även att driva föreningen framåt med alla de krav det innebär från myndigheter och så vidare. Och sen har vi även arenaprojektet som naturligtvis tar mycket tid och energi. Det ser bra ut. Ja, det gör det. Nej, men, och framförallt så är det en otroligt rolig grej som ger energi. Så det är bara positivt. Men... Jag har hört ryktas på stan att ni har problem med gräset där ute. Har du hört någonting om det? Nej, det har jag inte hört någonting om. Att det fläckvis ska vara lite dåligt. Ja, nej, jag har bara fått goda rapporter gällande det. Ja, det känns tryggt. Ja. Du får inte lyssna på alla källor. Nej, men det måste ju ut i ljuset, va? Mm. Svante, tack så mycket för att du tog dig tid. Och kommer det någon bomb snart? Bomb? Från mig eller? Ja. Nej, jag tror inte det kommer någon bomb, men vi ska försöka få ett så bra lag som möjligt på fötterna nästa år givetvis. Det jobbar vi alltid för. Känner ni av att ni blir attraktivare på marknaden för andra spelare att komma hit i och med arenabygget? Ja, jag tror att arenan kan spela roll där, absolut. Men sen tror jag framförallt den prestationen vi har gjort över lång tid och visat att vi är ett stabilt, bra allsvenskt lag. Där man som spelare också har en chans att utvecklas. Och kanske om man gör det väldigt bra en chans att gå vidare ut i Europa också. Jag tror det är det viktigaste. Att vi har en bra verksamhet. Liksom. Det är nog basen för allt. Det tror jag med. Definitivt. Tack en gång Svante för att du tog dig tid. Jag kan meddela att detta var årets sista studio Kalmar FF. Denna studio monteras ner för att flytta ut till Guldfågeln Arena efter nyår. Men vi har lite handkamera och så vidare. Så vill jag komma tillbaka med lite fler reportage och så vidare. Kanske få nya arenan. Tack för att ni har kollat. Hej då.